En gång i tiden döptes Jesus. Ända sedan den tiden har det funnits människor som är kristna och tror på Jesus. Idag döps både barn och vuxna i kyrkan. Nu behövs ingen flod eller sjö för att döpas. I kyrkan finns dopfunten. Nu ringer i klockorna. Lillebror ska döpas. Stora syster häller upp vattnet. Prästen ber en bön. Några andra är med och ber och läser en berättelse ur Bibeln om när några barn träffade Jesus. Nu vill många titta på. Prästen häller vatten 3 gånger på lillebror och säger: jag döper dig i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Nu är lillebror döpt och med i Guds familj. Välkommen! Lillebror får ett dopljus. Det ska vi tända på hans dopdag varje år.